Ja, hur känns det idag? Det känns bra. Skönt att äntligen få en telefon. Verkligen. Ja. Har du fått någon inpackning av något slag? Ja, jag har fått parfyminpackning. Ja. Lite speciellt. Ja. Jag har aldrig varit med om det. Nej. Cool. Ja. Fina posingar. Ja, här är ju en otrolig mosaiksamling. Fin restaurang. Väldigt tjusigt där inne. Mm. Oh, en Pinocchio. Ja, det här var man ju tvungen att köpa en till, till Alma då. Ja. Och Gilla mår bra? Ja, Gilla och Alma har det bra. Ja, men det är perfekt. Då kan man njuta ordentligt. Ja, nu blir det lite molnigare här så att nu kan vi njuta lite också. Men jag är fortfarande varm. Det är fortfarande imma på glasögonen, konstant. Skål. Skål. Välkommen. Nu har vi haft en skön dag på stan. Vi har ju fixat våra hår och vi har varit och vid stranden och vi har handlat massa grejer. Så det här är ju så gött att komma hem och bara ta ett dopp i poolen och kolla av. Det blev ett dopp på stranden, men sen så ska man ju hem därifrån och då hinner man ju bli lika varm. Men här är ju superfin utsikt. Peace.